Och välkommen tillbaka till en ny pysselvideo. För några dagar sedan så fick jag ett väldigt, väldigt roligt meddelande till mig på Instagram med ett videotips. Och det här är någonting som jag tidigare har varit kanske lite besatt av, för jag tycker det är så himla roligt att göra. Och det är om jag kan visa hur man gör såna här vänskapsarmband. Och det är jättekul att göra vänskapsarmband, för man kan göra på så otroligt många olika sätt. Det finns framåtknut, bakåtknut och sen liksom att man kombinerar de här två för att få lite andra knutar. Jag tänker nu alltså visa den enklaste grejen. Oj! Och idag tänkte jag alltså bara visa den här enklaste varianten med framåtknutar som gör att man får ett randigt armband. Men om ni tycker att det är lika kul som jag att knyta sådana här vänskapsarmband, så skulle jag ju kunna i en senare video visa er lite andra knutar och andra mönster. Det finns egentligen hur många mönster som helst att göra, men jag skulle exempelvis kunna visa hur man gör V-formade mönster eller typ hjärtan och så på armbandet. Men nu ska vi börja med att göra enkla armband. Ja, man knyter alltså vänskapsarmband av tråd. Nu kanske inte jag riktigt har valt så jättefina färgkombinationer här, men jag tänker att det blir lite lättare för er att se när jag gör, om jag liksom bara har trådar i olika färger som kanske inte då matchar så bra med varandra, så att ni lättare kan se vad jag gör med varje tråd. Man kan välja lite själv hur många trådbitar man vill klippa till. Det beror lite på hur brett man vill ha armbandet. Ju fler trådbitar, desto bredare blir armbandet. Vad är det här? Det var en knut där. Man ska ha ungefär en meter tråd, men det kanske är bra att ta hellre för mycket än för lite, för det skulle vara jättejobbigt om man liksom får för lite tråd. Så vad är det? Massa knutar. Och nu kommer jag ju alltså då klippa till en trådbit av varje färg. Alltså vad är det här? Klipp. Och nu har vi alltså 5 stycken en meters trådar i olika färger i en klump här. Och det vi ska börja med är att vi ska knyta ihop här uppe i änden. Eller ja, inte riktigt uppe i änden, utan vi ska lämna kanske typ 10 cm och knyta en knut kanske där någonstans. För det här ska vi sedan använda för att göra som en fläta på slutet, men det kommer ni märka. Men vi börjar med nu att knyta som en vanlig knut. Där. Så. Och nu ska vi ta en vanlig liten bit tejp och sätta precis över knuten, så. Och sen sätter jag fast det här i bordet, kanske där. Och för att ni nu ska kunna se på ett bra sätt hur jag knyter det här armbandet, så tänker jag ta bort kameran där ni är nu. Och sen sätta fast kameran här uppe så att det liksom filmar rakt ner här ovanpå. Och så får ni se hur jag gör, men inte mitt face. Och här har vi nu alltså den här knuten som jag gjorde och tejpen. Och den här extra trådbiten som vi lämnade kvar. Nu ska vi börja med de här långa trådbitarna och sortera färgerna i den ordningen vi vill ha ränderna på armbandet. Så jag tänker att vi kanske vill börja med blå. Så lägger jag den till vänster. Och sen kanske vi vill ha grön. Och efter grön så tror jag att jag vill ha orange. Sen lila. Och sist rosa. Så ränderna nu på armbandet kommer vara i ordningen blå, grön, orange, lila, rosa. Det vi ska göra nu är att vi alltid ska jobba från vänster till höger. Och med en tråd åt gången. Och vi ska börja med den tråden som är längst till vänster. Och i det här fallet är det då min blåa tråd. Så med den här blåa tråden ska vi först knyta 2 stycken knutar runt den gröna. Sen ska vi ta den blåa tråden och knyta 2 stycken knutar runt orange tråd. Sen runt den lila tråden och sist runt den rosa tråden. Men nu ska vi alltså börja med att knyta runt den gröna tråden. Så det jag gör är att jag sträcker ut den gröna. Så lägger jag då min blåa tråd som ett C typ här runt så. Och sen så tar jag den blåa tråden och liksom kommer underifrån där. Så. Och drar igenom. Och tar bort allt annat. Och så håller jag nu den här gröna tråden spänd och så drar jag åt här med blå. Och det där var alltså en sån här framåtknut och det är bara sån här framåtknutar som vi ska göra. Men vi skulle göra 2 stycken knutar runt den gröna och nu har jag bara gjort en. Så igen nu så sträcker jag ut den här gröna tråden, lägger den blåa tråden som ett C. Så. Och så ska jag igen hämta den här blåa tråden där. Så jag tar min hand och liksom drar igenom blå tråd där. Och sen drar jag åt genom att hålla den här gröna tråden spänd och drar med den blå. Så nu har vi gjort 2 knutar kring den här gröna tråden. Så nu lägger vi bort den. Nu ska vi fortsätta och göra knutar runt den orangea tråden. Så igen nu så lägger jag det som ett C. Och drar igenom tråden där.
Och som ni märker arbetar vi fortfarande med den här blå tråden. Så där var nu en knut runt den orangea och vi ska göra två. Så igen lägger jag den blå tråden som ett C och hämtar upp. Och jag håller nu den orangea tråden spänd och drar åt. Så nu har vi gjort två knutar kring den orangea tråden. Så nu ska vi göra två knutar på precis samma sätt kring den här lila tråden. Så jag lägger som ett C, drar igenom. Det var en knut. Två knutar. Och så ska vi till sist nu göra två knutar kring den rosa. En. Och två. Ja, när vi började här nyss så var ju den blåa tråden längst till vänster. Och nu har vi liksom förflyttat den så den blåa tråden är här längst till höger. Nu ska vi börja om. Men den här gången är ju grön tråd längst till vänster. Så den gången ska vi nu arbeta med grön tråd. Och igen nu så kommer jag göra två stycken knutar kring varje tråd. Fast nu med den här gröna tråden. Så vi ska med grön tråd ta två knutar kring orange. Sen ska vi med grön tråd ta två knutar kring lila. Sen rosa och sen blå. Så nu är det en knut med grön. Och två knutar med grön där kring den orangea. Sen ska vi ju två knutar med grönt kring den lila. En. Och två. Och sen nu två knutar kring rosa. Så det är en och två. Och sist nu två knutar kring blå. En. Och två. Och nu har alltså den gröna tråden som förut var längst till vänster nu hamnat längst till höger. Nu ska vi fortsätta med orange som nu är längst till vänster och göra på precis samma sätt. Och de här knutarna nu kallades ju för framåtknutar. Och det är väldigt viktigt att man kommer ihåg att man ska göra två knutar per tråd. Så där gjorde jag ju två knutar kring den lila. Och sen ska jag göra två knutar här kring rosa. En och två. Och sist nu två knutar kring grön. Och som ni ser här uppe vid tejpen så börjar vi få någonting som liknar ett randigt armband. Här är den här första blåa randen som vi gjorde först med blå tråd såklart. Sen den randen av grön tråd och så nu den sista orangea trådranden. Och nu ska vi börja med nästa tråd som är längst till vänster och det är ju lila. Så då kommer vi nu få sen en lila rand på armbandet. Och på det här sättet som jag nyss har visat så kommer vi fortsätta med att arbeta från vänster till höger med en tråd åt gången. Och knyta två knutar per tråd. Och till slut då så kommer det här liksom byggas på och vi kommer få som ett randigt armband. Och som ni ser så har det liksom redan blivit väldigt bra. För här uppe har vi blå, grön, orange och nu lila. Och nu är ju rosa längst till vänster så nu ska vi börja knyta med rosa. Och då kommer vi också få en till rosa rand där uppe. Och som ni förstår så kommer det såklart ta ett litet tag innan man får ett helt armband. Så att vi ses väl kanske om någon timme eller så när jag har fått det lagom långt. Nu har jag knutit klart mitt armband här och det här armbandet är lite kortare än min handled och jag tycker att det brukar bli som bäst så då, sen när man ska liksom göra den här knutanordningen så att man kan liksom ha armbandet på sig. Vi ska fläta båda sidorna kring själva armbandet, så både den här sidan här med knuten där vi började på och här på slutet med trådarna som blev över. Så jag gör så att jag tejpar fast armbandet lite grann i bordet igen och så flätar vi här nere. Nu är det ju totalt 5 stycken trådar här och i en fläta ska det vara 3 trådar. Så det jag gör är att jag tar en ensam tråd och sen är det här liksom en tråd i flätan fast det är 2 trådar. Och det där är också en tråd i flätan fast det är 2 trådar. Så då är det bara att göra en vanlig fläta, kanske typ, jag vet inte, 5 cm, men det beror ju lite på hur man vill ha det. Jag tror nog att det här blir en lagom lång fläta för mig, så nu knyter jag bara en knut här i änden så att flätan inte går upp. Så. Och så måste vi klippa av det där. Klipp. Så här har vi nu den här flätan och sen kommer själva vänskapsarmbandet. Och här är då den här änden nu som vi började med. Och här är den där knuten som vi gjorde i allra första början och den ska vi knyta upp för vi vill inte ha den där.
Om man är lite smart nu när man börjar göra vänskapsarmbandet så knyter man inte åt den här första knuten så himla hårt som jag gjorde, för då är det lite lättare att knyta upp. Ja, nu har jag äntligen lyckats få upp den här knuten som vi gjorde i början, så nu ska vi fläta de här trådändarna också. Och precis som förra gången är ju det 6 trådar här, så jag får dela upp det på något smart sätt så att det går att fläta. Så nu är vi klara med den här enklaste, randiga varianten av ett vänskapsarmband. Och de här flätorna här som vi gjorde i ändarna kan man använda för att knyta fast armbandet runt handleden. Oj! Och det är därför jag tycker att det blir bäst om man gör själva armbandet lite för kort, för då får den här knuten här plats lite bättre. Får se om jag lyckas få på. Ja, kolla! Alltså, men jag tror i alla fall att jag sa i början av den här videon så är det här det enklaste vänskapsarmbandet man kan göra. För vi gjorde ju bara såna här framåtknutar och då fick vi det liksom randigt. Men om ni tycker att det är kul med vänskapsarmband så skulle jag ju kunna visa er några andra knutvarianter och då hur man kan få lite olika mönster här. Exempelvis då hjärtan istället för ränder. Så att om ni vill se en till vänskapsarmbandsvideo så kan ni väl jättegärna berätta det nere bland kommentarerna. Och så hoppas jag att ni gillar den här videon, och om ni gjorde det så får ni jättegärna ge en tumme upp. Och så ses vi igen på fredag.